I have a special and surprise for you. A very pleasant surprise to you. As you probably noticed, there is a suspicious-looking mic on the stage. I'd like to welcome, for the first time ever, for me, a guest singer. Let's see, where do we have him? Please, please welcome on stage, Mr. Johan Becker. Hej på er! Jag är otroligt stolt att få dela scen med den här fantastiska vännen och musikgeniet. Så att vi har faktiskt gjort en top line på Space Odyssey, kanske man har hört. Inspirationen är lite filmen Gravity, så att vi kör. Yeah! I'm gonna go